Hej! Nu har jag försökt samla lite kraft och energi men också intryck av de senaste dagarna här. Uh, Sverige har ju återigen utsatts för ett terrorbrott. Ett terrorbrott riktat mot det svenska folket. Den här gången så ägde dåligt inte rum i Sverige utan i Bryssel. Vi har en man, jag ska försöka mig på att uttala hans namn. Uh, Abdesalem Lashoud. Från Tunisien. Den här mannen Uh, sköt ihjäl två svenskar och en svensk uh, vårdas efter skottskador. Den här personen valde ut de här människorna för att de var svenskar. Uh, I alla fall en av dem hade en uh, svensk landslagströja på sig, men säkert fler hade det. Det var någon form av uh, fotbollsmatch där borta. Jag... Jag har läst det gång på gång men jag har liksom förträngt det igen. Så stort är mitt fotbollsintresse. Däremot så är mitt intresse för det svenska folket och vad vi drabbas av betydligt större och därför har jag naturligtvis följt med i det här precis som, hoppas jag, i princip alla andra svenskar har gjort. Det har nu framkommit att den här mannen, han betraktar sig som någon form av islamist. Han ska ge sitt stöd till Islamiska Staten, IS. Han eh, ryktas, det ska ha ropat eh, Allah Akbar, det vanliga slagordet. Eh, jag vet inte om det är bekräftat eller om det är mera myter som sprids. För det brukar nämligen spridas efter varje liknande då. ibland har de ropat det, ibland inte. Nåväl, han, det tycks i alla fall vara rätt person som är, är skjuten till döds. Tack och lov, får man väl säga. Den här mannen har tidigare befunnit sig i Sverige. 2012, tror jag det var, så blev han gripen och dömd för grovt narkotikabrott i Sverige. Han eh, vistades då, bodde i Sverige. Illegalt. En illegal invandrare, eller som det heter, ingen människa är illegal. Utan han var ju papperslös. Han var en papperslös liten kille som gled runt och, och bodde här och smugglade knark och sålde och hade sig. Efter det så utvisades han till Italien som att vara till Italien han hade kommit in i Europa. Och därifrån har han då tagit sig och stuckit till Bryssel och hängt där i förorterna också illegalt. Vad beror då det här dådet på? Ja, det har ju diskuterats lite fram och tillbaka och framförallt så har det sagts att det här får man inte diskutera. Jag läste till exempel, Expo hade en artikel om att eh, nu får vi inte lov att gå ut och eh, göra politiska poänger av det här utan nu är det tid att sörja. Ja, tid att sörja hade det ju varit i alla fall för min del om jag kände något av offren personligen. Nu känner jag med offren, jag känner med offrens familjer och jag känner med hela det svenska folket som nu har blivit en uppenbar måltavla för den här typen av figurer. Islamister eh, som inte eh, räds att använda våld mot svenskar för att vi är svenskar. Men eftersom att det är en muslim som har begått det här dådet, eftersom det är rasistiskt motiverat, riktat mot svenskar som, en, som ett angrepp mot det svenska folket, så tycker i alla fall jag att det bör diskuteras. Medan då vänstern som vanligt tycker att det här ska man inte få lov att diskutera, eh, nu ska vi bara sörja och tycka att det här var ju synd och tråkigt och dumt. Eh, buhu. Eh. Vad heter han, vår statsminister, den här Ulf Kristersson, han har ju begett sig iväg till Bryssel för att lägga en halsduk på modplatsen och han har eh, hållit pressträff och diskuterat och där fick han svara på lite frågor från journalister och jag tänkte citera här vad Expressen skriver. En fråga ställs på pressträffen om det hade gått att undvika dådet om belgiska myndigheter fått den misstänkte gärningsmannen att lämna landet. Och då svarar Kristersson vi har exakt samma problem i Sverige. Jag klandrar inte Belgien alls. Alltså, en illegal invandrare befinner sig i Belgien. I Bryssels utkanter. Han är känd av säkerhetstjänster runt om i världen som en ganska farlig figur som nog kan tänkas ta till våld förr eller senare. Men han befinner sig illegalt. Och eh, då kan man inte klandra Belgien. Eftersom att vi i Sverige är precis lika odugliga och ser till att ha mängder av illegala människor här i Sverige också som vi inte har någon som helst koll på. Politiska beslut som är fattade och som det svenska folket tycks vara överens om att så här ska vi ha det. Vi ska ha mängder av illegala invandrare överallt. För vem ska annars städa hemma hos våra politiker till exempel? Vem ska stå och skura på McDonalds på nätterna om vi inte har illegala invandrare? Vem ska hjälpa sina släktingar med deras kebabhak och frisörsalonger om vi inte har illegala invandrare i det här förlåt, papperslösa, i det här landet? Så självklart måste vi ha det. Vi kan inte klandra Belgien för vi gör likadant. Så tänker och tycker naturligtvis en uh, yrkespolitiker, en sån här streber som har tagit sig fram i det politiska uh, samhället. Och som egentligen alltid har förespråkat den här massinvandringen, som har förespråkat att vi ska ha öppna gränser och därmed också illegal invandring i väntan på att gränserna blir helt öppna. Kristersson tillhör ju Reinfeldt-gardet. det är gäng som har låtit sig inspireras av de, de, de här Eh, frihetsfronten och liknande eh, pissliberala organisationer som har inbillat sig att tanken på att man skulle kunna ha öppna gränser är liberal. Men också då ett välfärdssystem där man ger bort massa skattemedel till alla som bara kommer. Vilket då har resulterat i, i någon fullständigt genomknasig tanke om att det är såklart eh, underbart om eh, vi kan ge bort alla pengar till alla som vill komma och få dem. Och i väntan på att vi inte har gränserna helt öppna så ska vi hjälpa till att gömma dem. Det där är Frihetsfrontens idéer. Frihetsfronten som har influerat såväl Kristersson som eh, hans eh, tidigare ledare Reinfeldt. Reinfeldt, ja han, var ju, han är ju ordförande nu för eh, Svenska Fotbollförbundet. Eller något liknande, ordförande kanske, någon form av ledarfigur i alla fall blev han ju vald till. Och det är ju en hemsk slump får man väl lov att säga att allt han tar i tycks resultera i att folk skjuts ihjäl. Han ledde Sverige och det resulterade i våg av skottlossningar vilket vi än så länge kanske inte ens har sett kulmen av. En följd av Reinfeldts politik och han blir ordförande för Svenska Fotbollförbundet och det tar inte lång tid innan eh, svenska supportrar blir ihjälskjutna. Den där mannen och hans politik och hans fullständiga förakt mot det svenska folket. Alltså han är, ju, han är ju fullständigt livsfarlig! Nåväl, nog om honom. Jag ska inte ödsla mer tid just nu på den mannen. Eh, men det diskuteras ju såklart då hela tiden, vad beror det här på? Det är den här konstanta diskussionen där när vi har haft gängkriminalitet, vi har haft skottlossningar, vi har haft bombdåd här och var i landet. Och allt det här... Man måste hitta syndabockar, man måste hitta förklaringar. Och vänsterns favoritförklaringsmodell, det är partyknarkandet. Hallå där alla svenskar, det är ert fel, det är ni som partyknarkar, den svenska medelklassen och överklassen. Om inte ni höll på och pundade ner er varenda helg, då hade de här olika dåden inte skett, de hade inte ägt rum. Men, allvarligt talat, det är så här svensk, eller svensk, det är så här mångkultur ser ut. I Sverige såväl som i alla andra länder. Visst, många slåss om knark. Många slåss om de bitarna, definitivt. Men skulle vi ta bort allt knark? Skulle ingen knarka överhuvudtaget? Och jag menar, nu är det ju också en myt där med att svensk medelklass eller överklass skulle punda mycket mer. Det är ju snarare de lägre klasserna som pundar mer och om inte annat så blir de väl efterhand lägre klass om de pundar sönder sina liv. Men det, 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 oavsett om det vore myt eller inte så hade det inte funnits knark överhuvudtaget så hade ju de här gängen hittat någonting annat att kriga om. Det kunde ha varit horor eller smuggelcigaretter eller att ta över olika restauranger eller vad som helst. De här gängen, den här jakten på kriminella kickar och sånt. Det hör till mångkulturen och det försvinner inte för att en eller andra försvinner. Definitivt inte. Det man ska göra, det man ska rikta in sig på, det är ju att försöka se till att få bort de kriminella i första hand. Då kommer allting lugna ner sig. För det är så här mångkultur ser ut. Vi såg tidigare i somras upploppet i Järva. Jag tror inte det hade påverkats överhuvudtaget om eh, Reinfeldts son eller någon annan gick ut och helgknarkade lite grann. Överhuvudtaget inte! Utan det handlar ju om eh, konflikter, utländska inrikeskonflikter som påverkar eh, Sverige och som gör att Sverige blir tvungna att skicka in en massa poliser och utfla en massa skattemedel på att de här grupperna inte ska hålla på att slåss mot varandra. Och vi ser det här i mängder av olika konflikter. Just nu så är det ju massa palestinier och, och andra araber som håller på och demonstrerar och är arga på judar i Sverige. Och vi har judar i Sverige som är arga på palestinier och vi har eh, kurder som håller på och har konflikt med, med turkar och tvärtom. Och turkar som är arga på turkar och mängder av sådana här olika saker. Alla de här olika konflikterna handlar om någonting annat. Det kan inte förklaras med narkotikahandel och inte heller det här terrordådet kan förklaras med narkotikahandel. Det kan inte förklaras med kriminella gäng, det kan inte förklaras... Det kan förklaras med mångkultur! För hade vi inte haft massinvandringen så hade den här typen av dåd inte ägt rum. Inte det där dådet, inte de tidigare dåden som har drabbat Europa. Så enkelt är det. Um... Och det här förstår ju vänstern också så de kan inte komma dragande med partyknarkandet den här gången. Utan de är istället tvungna att försöka flytta diskussionen och då hittade man ju ett inlägg av Jessica Stegrud eh, Sverigedemokratisk riksdagspolitiker som eh, gick ut och skrev eh, ganska kort efter själva dådet. Reinfeldt får poliseskort eh, ut från arenan eh, efter det att två troligen svenska fotbollsfans eh, dödats av islamist. Han om någon borde tvingas sitta kvar utan något som helst polisbeskydd. Och det tog hus i helvetet! Varför skulle Reinfeldt behandlas som resten av alla fotbollssupportrar inne på arenan? Varför skulle en sån fin herre som Reinfeldt, som ändå orsakat, som skapat massinvandring, som skapat mångkultur i Sverige, varför skulle den mannen behöva uppleva mångkultur? Varför skulle han behöva känna sig rädd? Varför skulle han behöva sitta kvar där inne bland alla svenska fans? Nej då, han skulle såklart ha poliseskort och det här fick ju Vänsterperson efter vänsterperson och även så kallade högerpersoner, vi talar moderater, eh, liberaler, allt möjligt sånt här. Att eh, koka av ilska. Jessica Stegrud kan inte sitta kvar, så där kan man inte uttrycka sig som en, en riksdagspolitiker. Att en, att en gammal politiker ska behöva eh, beblanda sig med pöben och uppleva det, det samhälle som han har skapat. nej, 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 nej. Han måste avgå. Bort! med eh, Reinfeldt så fort som möjligt. Jag är inte heller helt eh, oäven tanken att Reinfeldt skulle föras bort av polis. Men kanske inte på det sättet. Eh, snarare väg till en cell där han skulle kunna ställas inför rätta så småningom för alla handlingar han har begått emot det svenska folket. Inte för att skyddas emot de handlingar han har begått mot det svenska och europeiska folket. Nåväl. Eh, den här islamisten då som har befunnit sig här och kunde begå de här dåden. Naturligtvis så kan man ju lasta honom. Nu han är död så det finns ju inte mycket att bråka om sådär. Man skulle kunna beklaga sig över de andra. Alltså att han är inspirerats av andra islamister och sånt där. Säkert handlar det om mycket mer också, det är säkert en sinnessjuk man, eller vad. Eh, skulle jag väl kunna tro. Vi har ju den här eh, första självmordsbombaren i Stockholm som misslyckades och bara sprängde sig själv i luften. Eh, när, när de började studera hans eh, liv så visade det ju sig att han hade ju börjat som en ganska vanlig invandrare kommer till Sverige, fick inte stanna, började hata Sverige och det svenska folket. Drevs av frakt mot svenskarna och försökte söka sina rötter och på den vägen så hittade han då islamismen och så fick han det som förevändning för att begå, försöka begå sitt dåd mot svenskarna. Ehm, och det kan ju mycket väl vara liknande i det här fallet med den här äh, vad heter. Ehm, det, det kan det mycket väl vara att islamismen är något som har kommit in ganska sent i hans liv för att han behöver finna en mening med sitt värdelösa liv. Men det vet vi ju inte, han kan också alltid ha drivits av de här idéerna och tankarna. Svårt att veta, men det är ändå svårt någonstans egentligen att lasta honom. Uh, på något sätt. Jag skulle vilja hävda att det finns andra, betydligt mer skyldiga människor. Och där är Reinfeldt definitivt en av dem, men han är långt ifrån ensam. Det är ett stort gäng politiker runt om i Europa som har möjliggjort det här. Uh, även om Kristersson uh, tycks tro, eller i alla fall tycks försöka ge sken av att man kan ju inte beskylla ett land för vad de har för människor där innanför sina gränser. Det kan man inte beskylla någon för utan de bara är där och ingen vet varför eller hur de har kommit in eller hur de ska kunna komma härifrån utan vi bara har dem här och vi är ganska nöjda med det. Tänk tanken Så här, att jag tar ett lejon och så går jag iväg med det i eh, koppel, till exempel. För jag är ganska cool faktiskt, om jag får säga det själv. Jag, jag, jag tar lejonet i en koppel. Nej, men jag tar lejonet i en eh, bur. Och så sticker jag iväg till eh, ett dagis någonstans. Förlåt, förskola. Nu höll jag på att gå över gränsen. Provocera människor riktigt ordentligt. Jag ber om ursäkt för detta. Jag går till en förskola. Och öppnar dörren och släpper in lejonet. Eh, hade man då tänkt att är det lejonets fel? Att mängder av barn kommer dö? Eller skulle man kunna tänka sig att ansvaret kanske spiller över lite grann på, på han som släppte in lejonet, det vill säga mig? Skulle man kunna leka med tanken att lejonet kanske gör vad lejon gör? Lejonen gör sin lejongrej helt enkelt. Man kan inte ta de juriska instinkterna från lejonet. Det är ett rovdjur. Som är programmerat att attackera fiender och käka upp dem. Att markera revir, att ta över, att angripa eventuella potentiella fiender och så vidare. Skulle man kunna tänka att, att, att det kanske var mer mitt fel? Det var ju jag. Och jag menar, nu tänker vi... Vi, säger, vi låtsas som att jag inte hade sagt ordet dagis för att jag vet att många förskole... Uh, pedagoger hade nog varit mer upprörda över att jag sa det innan jag släppte in lejonet. Nu ska du in på dagis! Utan jag sa, nu ska du in på förskolan så att folk kunde fokusera på, på rätt saker. Då tror jag att folk hade tyckt att det var mitt fel. Och jag tror också att jag någonstans hade blivit straffad för det här. Jag tror att det hade ansetts att jag låg bakom uh, själva dådet som lejonet utförde. Och att jag hade dömts för mordet på en massa barn. Och det hade väl varit fullt rimligt, kan man tycka. Kan man då inte tycka att det också är fullt rimligt att de politiker som har arbetat fram en politik där vi har tagit in mängder av mördare, terrorister, våldtäktsmän. Att de också får ta ansvar för det här. För de är ansvariga för det som har hänt. Man kan inte, alltså det har alltid egentligen varit uppenbart vad mångkultur leder i, för man har kunnat studera sådana experiment tidigare i historien. Vad leder mångkultur till? Vad blir det? Vad händer? Men om vi låtsas som att man kan inte det, så borde det väl vara väldigt uppenbart och klart för var och en idag vad mångkultur leder till. Vi har facit, det är väldigt tydligt. Ingen kan komma och hävda att nej men det här med massinvandring, det var ju en bra idé. Vad, vad skulle kunna gå fel om vi fortsätter fylla på landet? För det är så uppenbart! Vi har ju de här gängkrigen, men vi har också mängder av... Jag menar sånt här terrordåd, det är ju bara toppen av ett isberg, det är ju det som syns så tydligt. Men längre ner, ju längre ner du kommer i den här pyramiden av brott. Så finns det ju mängder av saker som gör svenskar otrygga. Vi har svenska barn som blir otrygga för att gå till skolan för att de är rädda för de lokala invandrargängen. Och det finns ingen svensk föräldrageneration som ställer upp för barnen. Det är däremot väldigt ofta invandrarna. De har en invandrad föräldrageneration som ställer upp definitivt. Ibland har det ju uppstått konflikter på skolor där hela släkter står och skriker på varandra och det förekommer diverse tillhyggen och knivar och sånt. Därför att de ställer upp på varandra. De har en helt annan kultur än vad vi i Sverige har. För att i Sverige har vi lärt oss att vi ska lita på staten. Staten ställer upp på oss! Staten är, är vår mamma och vår pappa och de ger oss all den trygghet och vård vi behöver. Och sen gör de inte det. Utan de satsar istället på att hjälpa de här främlingarna, de också. Eh, så då tycker ju jag någonstans att de som är ansvariga, precis som att jag vore ansvarig för att ha släppt in det där lejonet. Jag menar visst, det skulle kunna tänkas att kanske finns det några lejon som inte är dumma? Kanske hade barnen fått ett litet roligt djur att leka med? Och även om barnen hade fått ett lite roligt djur att leka med så hade jag ju dömts för att jag drog in ett lejon där. För att man fattar ju att risken är väldigt stor att det går åt helvete. Precis som det har gjort med massinvandringen till Sverige. Så när människor nu har hållit på här en period och tjatat med den här kampanjen. Vi anger inte! Vi ska hjälpa alla illegala, förlåt, papperslösa. Alla människor måste få vara här. Alla har rätt till allting. Och vi alla ska vara med och betala för allting. Varje sån människa som säger vi anger inte är en sån människa som har samma typ av människa som hjälpte den här terroristen nu i Bryssel. För det finns människor, det har funnits människor runt honom. I hans umgängeskrets. Kanske hans grannar. Människor som har funnits där. Som har vetat om att den här killen får egentligen inte lov att vara i eh, Belgien. Eller Europa kanske till och med. Men vi säger inget. Vi gör en eh, en aktiv handling genom att välja att inte säga något och på så sätt kunde det här dådet äga rum. Det var samma sak med den här lastbilskillen på Drottninggatan. Han fick inte heller lov att vara i Sverige. Men han anlitades för att bygga sommarrestauranger eller vad det var på Gotland och allt möjligt. Uh, massa svågrar och grejer inblandade. Ingen ansvarig som vanligt. Ingen ansvarig för att han kom hit, ingen ansvarig för att han har varit här och jobbat, ingen var ansvarig för något. Utan han kunde bara lugnt kapa en lastbil, köra ihjäl massa människor och bara glida vidare. Och ingen av dem som har ansvarat för att han har kommit hit eller valt att inte ange honom behöver betala något för det. Utan de kan leva vidare sina glada, lyckliga liv. Vi har alltså Islamism och svenskfientlighet, två olika delar i det som har ägt rum mot det svenska folket nu. Där man har valt att angripa svenska. Det kunde varit vem som helst av oss som blev angripen. Och det är inte omöjligt att det sker igen. Och islamism och svenskfientlighet är två delar av mångkulturen. Gruppvåldtäkter är en annan del. Klansamhällen är en annan del. Det finns mängder av olika pusselbitar som sätts ihop för att bli det mångkulturella samhället. Det som man har prisat uppifrån. Väldigt sällan nerifrån. Det är väldigt sällan människor har gått på sina arbetsplatser och sagt att Vi skulle verkligen ha en majoritet utlänningar här på fabriken. Tänk vad kul det vore att inte riktigt kunna prata med alla. Det har väldigt sällan sagts. Visst, en och annan fack representant har ju läst någon skrift från Expo eller liknande som har pumpats ut till dem och försökt pro propagera lite grann för, för sina medlemmar. Men i det stora hela så är det ju inga önskemål som har funnits ifrån vanliga människor ute på fabrikerna eller ute på gatan. Absolut inte! Utan det är uppifrån hela tiden som den här propagandan för massinvandringen har varit. Vi har haft journalister, vi har haft uh, Reportrar, medier i stort, debattörer som har propagerat för massinvandring. Men vi har också då politiker som har fattat de här besluten. Vi har, och där finns alla politiker med. I eh, riksdagen. Inte Sverigedemokraterna, de har kommit in senare, men de som beslutade från början att Sverige ska vara mångkulturellt. De som år efter år har propagerat för mer och mer invandring. Gränserna måste vara mer och mer öppna. Vi ska vara snälla, goda, humana. I den mån nu våldtäkter, mord, misshandlar, eh, mängder av annan typ av brottslighet eh, handlar om att vara human. Men det tror man i alla fall där uppifrån. Men vi har också Sverigedemokraterna som delansvariga för nu är de med och styr. Nu sitter de i regeringen. Har vi någon stoppad invandring? Har vi någon ökad utvisning av människor som inte borde vara här? Ingenting! Ingenting sånt! Det är tydligen inte så himla bråttom. Och vi, vi ser debattörer och så vidare på den så kallade högerkanten som diskuterar och de var väldigt upprörda när människor för ett tag sedan hyllade Hamas dåd i Israel. Då skulle man ut och diskutera. att oh, alla som hyllar Hamas måste utvisas! Ja, men hur vore det till att börja med att uppröras nämnvärt lika mycket när det svenska folket angrips av etniska främlingar? Hur vore det att kika lite mer på det? Hur kommer det sig att socialdemokratin, men även mängder av andra politiker, har propagerat för att vi måste hämta hem iskrigare? De som åkte iväg och krigade för Islamiska staten, de måste vi ta hit. Det är alltså samma gäng som den här killen nu som mördade två svenskar. Vi har åkt och hämtat sådana. Vi har betalat och vi håller på att lägga pengar på att de ska vara det bra nu i Sverige. svenska regimen, den svenska staten, de, de, de svenska Alltså den politiska eliten har så mycket blod på sina händer och det är så genomvidrigt att de bara kan hålla på och hålla på och hålla på. Och att det finns människor som på riktigt tycker att det de säger verkar vettigt och rimligt och bra. Nej, det blev en lite upprörd film det här men jag var tvungen att säga det här lite grann. Jag tackar så mycket för att du har tittat. Du får jättegärna stödja mig, prenumerera på min Substack, gratis prenumeration. Eller en prenumeration där du sätter in ett litet bidrag varje månad. Du kan också Swisha till det, det nummer som syns i bild lite här då och då. Och eh, följ mig på olika sociala medier och sprid den här filmen vidare så att fler får se den. Så att vi eh, kan eh, diskutera mer kring de här sakerna. För att det krävs en riktigt tydlig debatt. Inte en sån här mähäigt. Ska vi ha så här mycket invandring eller så här mycket invandring? Nej den ska ner! Vi ska ha ett minuskonto! Vi ska ut med människor, inte släppa in fler! Vi ska inte begränsa invandringen, vi ska stoppa den! Vi måste sätta stopp, vi måste börja om, göra om, skapa en svensk nationalstat. Det är vad vi behöver göra och det är sådana saker vi skulle behöva diskutera om istället för en massa tramsdiskussioner om andra saker. Nåväl, tack för att du har tittat. Ha en underbar dag!